Hej hej, välkommen till Divian Family. Det här är min nya campshow. Ni kan tippa 50 kronor så får ni kanske en nippslip. Och 100 kronor så kan ni se ett finger i... Jaha, välkomna till veckans video. Det kommer nog bli fler videos den här veckan, men välkomna hit i alla fall. Nu är det så här att häromdagen så bad jag mina vänner på Snapchat och mina följare på Instagram att skicka in sina bilar och deras Instagram till exempel då. Så de skickar in bilder på dem och jag ska recensera dem, så jag ska säga vad jag tycker, vad jag kanske hade gjort annorlunda om det är scenariot, och vad jag kanske inte gillar med dem och vad jag gillar med dem. Så det är planen. Så innan vi startar igång det här vill jag bara tacka er, för jag har fått över 200, vad heter det, 200, inte ansökningar, men ja, 200 bilar, ja, över 200 bilar inskickade. Och då tänker jag, varför vill folk skicka in till mig? Jag är en vanlig människa. Det är inte så att jag är en jävla Stans-guru eller någon Volvo-guru liksom. Men det är kul som fan, jag uppskattar det. Det är jättekul att se stödet man får av er. Alla tittare och alla följare och ja. Nej, så det är kul som fan tycker jag. Och som ni då märker att 200 bilar på en video blir lite svårt, för att om vi säger en halv minut per video, men det blir en och en halv timme lång video. Så om man säger en minut per video så blir det ju fan 2,5 timmar video. Så jag kommer dela upp det här i sektioner. Sen är det så att jag inte har tagit med alla bilar, för att jag, när jag lade ut min story, kom jag på att jag har fas i 3 år. Och vad är för folk på Snap då? Ja, men det är väldigt många 740s och V71 och fasa. Men jag har i alla fall provat så gott det går att ta med de flesta. För det, jag tycker personligen själv att det är tråkigt att kolla på 9 V71 på raken och säga vad jag tycker om dem. För många är väldigt lika. Men som sagt, jag försöker ta med de flesta har jag gjort. Så då tänkte jag att vi kan börja och kika på lite bilar. Veckans första bil är en A6a skulle jag tänka mig att det kan vara en A4. Jag har skitsvårt att se skillnad på. Men det är i alla fall Jens Nilsson. Han bor uppe i Östersund eller någonting i alla fall. Han rent generellt är en jävligt fet Audi. Den är som ni ser luftad. Jag vet inte vad det är för fälgar. Det ser ut som något... Det skulle kunna vara... Jag vet inte om det är något på IMAS eller om det är på Rotiform. Men det kan vara något jättedyrt och det kan vara något billigare. Men helhetsintrycket på den här bilen är väl fet tycker jag. Att den är låg. Den har gjort stuk bak. Den har hyfsat bra fitment bak. Fram hade jag väl... spacerat ut lite tror jag, men jag tror det har med körläget att göra, att det ser jättemupp ut då. Men visst, luft är byggt lite efter att man ska se snygg ut när man står still. Är det folk brukar säga. Samtidigt på de här bilarna går det inte att göra så jättemycket. Jag vet inte om det finns några Maxton läppkit eller om det finns några läppkit överhuvudtaget. Vet jag faktiskt inte. Så det är en svår bil där och göra unik. Jag har ju sett några exemplar, men det är som sagt inte väldigt vanligt att få den att se unik ut. Men det var i alla fall Jens Nilsson. Jag tycker den är jättesnygg, men den är inte jätteunik i mitt tycke. För det, om man höjer upp den lite så ser det ut som väldigt många andra Audis som har sänkt bilen. Så det är, ja. Men den är fet som sagt. Bilen är på en fas. Wow, fas 2. Nej, men det här är V70 i Projects Philips V70. Han säger att den är under byggnation just nu, men jag vet ju inte hur den kommer bli när han bygger den, så jag tar den som den är nu. Ja, alltså jag gillar ju färgen på den och jag gillar ju R-detaljerna och det. Men jag tror inte den äkta R eller för backspegel. Backspegeln är väl silvriga på dem va? Ja, jag ser taket där och ingen ruta har den nu så. Ja.
Ja, och den här, det är väl en, just nu är det väl en typ en vanlig V70 med lite unikare färg tycker jag. Jag ser inte om det är ABS-fälgar eller om det är typ Ocean eller någonting. Så här, i mitt tycke så tycker jag att det förstör lite en bil att välja sådana här generiska, ja, jag vet inte vad det heter, men fälgar som massa bilar har. Det är liksom, det här skulle lika gärna kunna vara originalfälgar. Jag förstår att de inte kostar så mycket, så att det är en bra fälg att utgå ifrån när man kommer in i bilen eller i bilvärlden, att man kanske inte vill köpa fälgar för 20 000. Så rent på det sättet så ser jag att folk lutar sig mot att köpa fälgarna om man bara vill ha fälgar och inte originalfälgar då. Och jag tänker att det är därav, ja, många använder dem. För att om man till exempel vill V71 för 5-7 tusen, så kanske man inte vill köpa fälgar för 3 gånger bilpriset. Så därför köper man, ja men, kanske Ocean-fälgar som ser ut så här. De är inte jätteunika, men helhetsintrycket är fint och ja, det ska bli kul att se hur den blir efter vintern. Ja, här har vi Isak, jag vet inte vad han säger, han finsk än, Isak Marins, nej jag vet inte, Marins. Ja, det är väl det ni ser nu, jag ska kolla om jag kan zooma in på det. Ser att det är en Divient Decal här, det är ganska fett. Det är ju den man köper på Decaltrim, supporter-dekalen. I mina ögon är det här en ganska basic kit. Det är som sagt, ja, fälgarna jag pratade om innan där på bilen och lite halvsänkt, så det hade jag gjort. Jag vet inte, allt beror ju på sin budget och vart man bor och så vidare. Alla kan inte åka jättelågt. Alla har väl inte råd med de dyraste fälgarna och sånt. Men jag tänker, jag bortser från det just nu. Vad jag hade gjort, det är en ganska mörk färg. Så jag hade nog inte valt så mörka fälgar faktiskt. Jag hade inte valt så mörka fälgar. När det är en sån, och sen är det en ganska färgglad färg, även om den är mörk. Så då hade jag valt, ja men kanske ett par kromade. Men i alla fall ett par silvriga, kanske ett par silvriga centrum med kromad bana. Och det finns ju lite billigare fälgar som har det. Det hade jag nog valt. Någonting med bana. Inte en M18 kanske. Men JR-fälgar. Japan Racing har ju ett par fälgar som är hyfsat snygga. Som har bana. Och jag tror att det här, om man får lite ljusare fälgar på den här bilen, så tror jag att det hade poppat väldigt mycket mer. Och att sett jäkligt snyggt ut faktiskt. Ja men JR. Nu säger jag JR-5er. Jag tror för mig att de har bana. Och det finns ju silver med. Så jag hade tagit silvriga centrum med bana. Och sänkt lite till. Kanske faceliftat backspeglarna. Jag älskar ju halogenlyktorna på V71. Och jag tror inte det där halogenlyktorna. Det är nog... Ja, jag vet inte. Det är så här svart i glaset. Det här. Jag vet inte vad det är för lykta. Men jag gillar när det är klart och vitt och ljust i dem. Och det är, så är det nog bytt lyktor med. Ja, sen bort med vindvisarna hade jag tagit bort med. Så ett par nya fälgar med lite bana, silvriga centrum, bytt lyktor och sänkt lite mer och faceliftat backspegeln hade jag gjort. Nästa har vi Kevin Larsson 34, eller Kevin Larsson. Den här bilen är ju med i Divient nu. Det är inte Kevin som äger den, utan det var en medlem som köpte den här bilen av honom. Så den är luftad A6, B7 tror jag, A6, B7. Om jag minns rätt. A4 kanske det är. Jag har svårt som fan att se skillnaden på A6 och A4 ibland. Och de äldre och de nyare då. Men bara för att se fronten liksom. Men det är fet. Men samma som här. Alltså den har en grym front med läppen där. Och det är lite kul, snyggt med stänkskydden. Det är inte så vanligt att man ser det tycker jag. På just Audis. Och sen är den luftad. Det som jag tycker är lite tråkigt är just fälgarna där, att man skulle kunna valt ett par lite unikare fälgar. Den sticker ut ganska mycket nu med ett par väldigt basic fälgar. Så med ett par
lite unikare fälgar så hade den här varit skitsnygg. Men helhetsintrycket är ju snyggt som fan. Men han skickar in sin nuvarande bil och det är ju en F31. En 335 tror jag det är. Så den, jag frågade så här, han hade, när han fick på sina fälgar här nu så hade han problem att det brände gummi i bakskärmarna. Och då frågade jag varför han körde så hög profil på dem. Att de inte hade kört mer stretch. Men det är ju på grund av att det är en 335. Att man vill ju ha lite kött på däckarna då så man får ner hela kraften. Så det var därför. Men jag tycker att bilen, för det den är gjord för, är jättesnygg. För den är gjord för, han har ju byggt den för att köra, att den ska kunna köra snabbt. Det är inte så kul att ligga i 220 med så här smala däck liksom. Utan han har ju lite meaty boys här bak och framme skulle jag tänka mig att ha den. Sen vet jag inte om läppen här nere är original, men det tror jag inte att den ska vara. Så det är ju en snygg, jag tror här den svarta, om man har folierat dem eller man har lagt till dem här. Lite svårt att se på bilden, men ja, den är ganska snygg med fullton. Och det jag hade tyckt var så jävla fett på den här bilen, det var kolsvart tonar de här lyktorna. För att det är liksom svarta fälgar, svart läpp, fullton, den är dekromad runt om rutorna. Här nere är det svart och då hade det sett så jävla snyggt ut. Ja, grillen är med dekromad och helsvart. Så man bara hade fortsatt ut på lyktorna, så det hade varit jättesnyggt. Det är något jag hade gjort med, om jag hade haft en snabb bil och jag ville köra snabbt så hade jag inte sänkt den och jättemycket och höll på med det, utan då hade jag gjort så här och sen hade jag gjort allt det där och tonat lyktorna. Så det var vad jag hade gjort utöver den han har redan gjort. Nu har vi Derbypojken på Snapchat. Jag har sagt innan här, nu har jag varit Instagram, men här kommer Snapchat-killen. Derbypojken. Och ja, här är ett prime exempel på varför Spacers skapades. Så färgen och det är fine. Nu vet jag inte hur den ser ut i verkligheten, men det kanske är en sån här klassisk färg. Men den har ju silvriga kåpor. Nej, den är inte R-design, för den har inte grillen eller kåpan här nere. Men ja, som sagt. Nu vet jag inte heller om det här kan vara vinterfälgar, jag vet inte. Men vi utgår från att det här är hur hans bil ser ut. Och då hade jag ju försökt att förminska profilen på däckarna, som man kan se på bilden här. Att det är ganska en vägg liksom. Så jag hade satt en vägg, eller inte satt. Nej, jag hade gått ner i profil och sen hade jag tagit en tumstock och så hade jag mätt från skärm ut till fälg och så hade jag beställt sådana spacers. Sen hade jag satt hockeypuckar och lite. Så det var, men visst, om man gillar att supa sånt, jag ser röda lampor i taket, det betyder att det förtärs alkohol i bilen, så då är det väl gott att ha sådana där fitment, skulle jag tänka mig. Och så då slipper man ju bry sig, om man har tre feta lurer bak, då tar det inte i någonstans ändå. Då har vi Theodor Petterssons limo då, Vimmerbys höghet. När hon på lördagskvällarna, det är här alla kisslutande människor vill ha. Nej, skojar bara. Nej, men för vad som, nu vet jag inte hur den ser ut efter alla tusentals timmar av supande. Vet jag faktiskt inte. Men red på den här bilden är ju limon jävligt snygg, alltså den är ju fin och i lacken och USA-front och addon och ja, den har ju bra helhetsuttryck, den har liksom kromade lister och en lite mindre skabbig taklucka, kanske färgmatchad, hade varit snyggt på den tror jag. Men det är som sagt, det är lite svårt att säga stuka en sån här, men man kan, om man utgår från bilden och inte hur den ser ut idag, för jag vet inte hur den ser ut idag, så skulle jag säga att den är väldigt fin faktiskt. Det är inte mycket jag skulle ändra på, för det är ju limo, det är klart det ska vara MK på den. Ja, nej, men det är en fin limo. Björkbring motor, eller Björkbring motorservice på Instagram, skickar in den här. Den här har jag sett på Elmia några gånger och jag tror den här bilen är lackerad. Jag är inte säker, men jag har för mig att den är det. Och korrekta mig om jag har fel i kommentarerna. Men
Nu han visar in, jag har sett den här på Elmö och så då såg vi inredning och den med. Jag tror det är ett vattenfall i bagagen och massa högtalare eller om det är en rökkanon eller någonting. Jag personligen hade ju inte valt att göra det här. För att jag gillar inte djungelboken för den delen. Men jag gillar ju inte brunt på en bil till exempel. Här nere vid listerna och vid fälgarna. Jag tycker att han skulle ha varit ett par andra fälgar än ett par Dots Roadster. Nu vet jag att det inte är Björkbring som har byggt den här. Tror jag han köpte den här av någon annan. Men det finns några saker jag hade gjort annorlunda. Så jag hade... Det här, bara det här foliet hade varit skitfett om det var lite andra färger. Om man bara hade struntat i hur människor och blad ser ut. Om det hade varit lila gräs till exempel. Och kanske... Ja, men fan. Vi tar lila och... gul, det där orangea som är där. Lila och gult till exempel är styrt. Eller om vi ska ta lila och svart. Ja men du vet, jag tror det var snyggt om man hade ändrat lite på färgerna. Men som sagt, det är en schysst bil här. Om man ser det på ett utställningssätt och hur mycket tid det har lagt ut. Så är det en jättesnygg bil. Men inte något som faller mig i smaken. Och jag hade valt att spacea ut lika så här. Jag vet inte varför Spacers är en ökänd sak, men jag hoppas på att folk blir bättre i framtiden på att faktiskt köpa Spacers. Jaha, här är det något som jag inte kan. Jag skulle väl tänka mig att det är en Impala. Nej, det är nog inte. Jag vet faktiskt inte vad det är. Men det är från Alfred 211-19. Nej, 200. Alfred 200-119. Jag tror det är födelsedatum, men det är inte så man skriver det. 200-2019. Konstigt namn. Ja, nej, ja, det är inte så mycket att säga om det här. Jag tycker det är fett med amerikanare. De är så stora, eller långa. Jag skulle tycka det var kul att köra en. Alltså en redigt stor amerikanare, någon redigt båt. Bara för att känna att ja, men fan, det här känns ju fel att köra en bil som är egentligen två gånger längre än vad min vanliga bil är. Men ja, det är väl... Den här är ju schyssta MK. Det har inte jag fattat heller. Alla amerikanare ser ut så här. Jag menar det här gapet mellan fälg och skärm. Och jag förstår ju att det är av en anledning, antar jag. Man kanske vill bevara skärmarna eller någonting. Men det är liksom, jag har aldrig förstått det riktigt. Varför man inte lägger någon energi på det. Men samtidigt så är det ju oftast äldre människor och de bryr sig inte om. De bryr sig mer om kromet på kofångaren och lite sånt kanske. Inte fitment och det. Men ja, den här bilen är fet. Jag tycker den är lite liten för att vara en amerikanare, men det, ja, det är snygg, bra skick på den. Jag hade nog inte gjort något annorlunda. Jo, jag hade väl kastat den där MK18 åt helvete och köpt ett par rediga fälgar. När man ändå har en redig bil. Det är väl det jag hade gjort. Faktiskt. Den är riktigt snygg. Här är Wayhead. Jag vet inte hur man uttalar den. Wayhead. Ja, ni ser på namnet hur det stavas, så jag kan inte uttala det. Jag tycker den här V70 föll mig i ögat lite. Dels för att den är så här, den är familjehög. Man kan ha, för jag tror det är 20 tum eller om ens det är 21 tum. Ja, 21 tum är nog inte, men den är liksom mysig på något sätt. Unika fälgar, jag vet inte vad det är, jag har aldrig sett dem förr någonsin. Så jag har ingen aning om. Men jag tyckte den passade väldigt bra med färgen faktiskt. Och här pratar jag om det. Det är ju ändå... Nu snurrar vi inte den färgglad bil för den är silver eller någonting. Men den är ganska lik den jag pratade om förut. Isaks där. Och då ser jag just nyansen att alltså, den är ganska lika ljus som den. Och då ser man ett par silvriga fälgar. Den poppar ju väldigt mycket men det tar inte bort av själva bilen och färgen. Så ja, jag gillar den här faktiskt förvånansvärt mycket. Ja. Jag vet inte om det är på grund av fälgarna, men ja, den är snyggare. Det jag hade gjort annorlunda, ja, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte om det är en familjemänniska eller något, men jag hade tagit bort dragkrokar i alla fall och tagit bort torkaren här. Hade jag gjort. Faceliftat speglarna bara för att jag tycker att de nyare speglarna är snyggare. På
polerat stolparna lite. Ja. Nej, men det är väl typ det faktiskt. Jag tycker det ser bra ut med fitmenten och bra putt på bilen. Så det, ja, tagit bort dragkrok, torkare och faceliftat speglarna här. Och polerat stolparna. Tycker jag i alla fall. Nu vet jag inte varför det, texten står i mitten där, men det här är i alla fall Loxi. Eller Anton. Som har en V71 med ett par, jag vet inte om det är SSR, jag för mig att det är SSR-fälgar. Alltså den här V70 är ju jävligt clean och han har lagt ut mycket tid på den. Och jag gillar ju i vanligt fall, i vanliga fall inte V71s, det gör jag inte. Men det här är en av dem. Sen är det lite kontroversiellt att jag kanske gillar R-fronten mer. För han har ju inte R-fronten. Och jag sagt det till honom att ja, om jag hade haft bilen hade jag satt på en R-front. Inte just för att vara mer unik, men på stuket som jag tror att han vill ha så tror jag en R-front hade passat bättre. Så länge man kan ha kvar kromlisterna, att de var samma form och det, så hade jag satt i en R-front. Sen vet jag inte om han har tagit bort räckorna, men det är jävligt snyggt. Det kommer ju med många utan räcken, så här, det kan vara så att han inte att ta bort dem. Sen är det ju fälgarna. Ja, fälgarna är ju skitfeta. Problemet är att när det inte är en, jag vet inte hur mycket barn fälgkant är, men det är väl typ en sån bit fälgkant eller någonting. Problemet då med såna här fälgar är att folk som inte vet vad det är, så blir det helt plötsligt ett par dotsfälgar. Det här är ju ett par SSR, ja jag vet inte vad de heter nu, men det är ett par äkta splitfälgar. Men för ett ovant öga så man, går man förbi den här och kollar kanske på fälgarna, men man tänker inte vad jävla fett. Så jag hade väl valt, jag vet inte hur man ska göra, jag hade nog byggt om dem så att inre banan blir mindre så man kan bygga ett tunnare centrum så att hela fälgen åker in. Så då kan man ha en bredare läpp. Hade jag valt att göra, om jag hade tagit just de fälgarna på min bil, så hade jag, om jag hade fått bygga dem från grunden. Men helhetsutrymme, så det hade jag gjort. Så jag hade byggt om fälgarna och kanske valt en lite ljusare färg eller en jättemörk färg. Det är vad jag hade gjort. Och sen hade jag satt på en R-front. Men i övrigt är den jävligt fin och snygg för att vara en V71 som inte jag gillar. Så det gillar jag. Här har vi ljusare JKS med sin V71 och vad ska man säga. Det är en ganska basic V71, lite rostiga skärmar och ja, sänkt utan att tänka på det. Jag ser nu att det är väldigt hög profil på däckerna. Ja, det hade gjort. De här lyktorna är ju fina i dem. Så det är bra. Det hade gjort här är väl och jag hade fixat rosten hade jag gjort faktiskt. Jag hade tagit bort kromade speglar. För det är inget annat krom på bilen liksom. Jag vet inte vad de gör där. Jag hade ju köpt lägre profildäck. Sen hade jag mätt upp hur mycket fjädervägen är. Och så hade jag satt dit hockeypuckar så att det inte fjädrar någonting. Och så hade jag kört ut den 20, jag tror det kan få plats med 20 mm där. Det får säkert plats med en 35a. Lika som fram hade jag nog köpt lite spacer. Det finns inte så mycket att göra på V71, han har ju här front då. Sen hade jag nog, jag hade försökt att putsa upp den. Det är svårt att se på bilden men det känns inte som att den har varit polerad på länge. Men det kan den ju ha varit. Men det bara känns på dörrpartiet här att det verkar lite matt. Så där, fixa skärm. Lägre profil, lite spacers, genomslag och sen är banan, vet jag. Här har vi Mattias Svedardsen, eller Sevaldsen hette han till och med. Mattias Sevaldsen, jag vet inte hur man säger namnet. Ja, för mig är en vanlig, det är en originalfas med Ocean. Senko, köp fälja. Typ det. Nej, men det är ju svårt, det är en originalbil liksom, vad förväntar man sig? Jag kan inte säga, ta den här originalbilen och så gör du det. Utan jag vill ju säga vad jag hade gjort utöver det, allt annat som folk har gjort. Så den här skippar vi för tillfället. Här har vi Kevin Ohan. En Divient-medlem då va? Väldigt fin, väldigt vacker. Ja, det finns ju absolut noll saker. Jo, det finns det. Det är att i senare dagar när man har råd att
investera i ett par kanske BBS RS2-er eller någonting. Alltså något som är lite äkta istället för JR-fälgar. Men de är skitsnygga på bilen än. Jag hade ju nog med gjort det, för att fan, pengar växer inte på trä. Och det är ett billigt val, men det är ett jävligt snyggt val. Och det passar bilen jättebra. Men i framtiden så hade jag personligen velat köpa ett par äkta fälgar. Kanske inte BBS RS2 för att de är så vanliga. Men jag hade valt att uppgradera mitt fälgval så småningom. Det hade nog ökat hela bilens utseende med ett par äkta splittfälgar. Det behöver inte vara splitt för den delen, men bana passar ju bra. Och ja, jag hade nog hållit mig vid det här stuket. Så det är det enda jag har gjort, det var att köpa ett par äkta fälgar. Kanske då BBS RS2 med släntad läpp eller någonting. Nu märker jag här att... jag ska kolla hur många bilar jag har gått igenom här nu. Jag har gått igenom 13 bilar. Och jag har över 200 bilar. Och det har tagit en halvtimme nu. Så jag tänkte nästa bil som kommer här nu ska wrapa upp videon. Och så får ni skriva i kommentarerna hur jag ska göra. Om jag ska göra en skitlång serie på det här. Eller om jag ska bara plocka ut de snyggaste, eller inte de snyggaste bilarna, men de unika bilarna jag har fått. Och göra en kortare serie. För det kommer vara mer än 13 bilar på nästa video med. Eller jag kommer ha mer än 13 bilar. Så serien kommer ju bli i alla fall 2 episoder till. Eller ska gå igenom nästan alla bilar. Jag vet inte om det totalt kanske blir 150 sen. Ja, jag vet inte. Det kommer bli kanske en 10-episoder-serie istället för en 3-episoder-serie. Skriv gärna det i kommentarerna så vet jag om det. Så tar vi sista bilen nu innan vi säger hej då. Så vi ser vad det här är, för det är roligt. Jag kommer själv inte ihåg vad det är. En gammal 245 från Emanuel. Jag vet inte varför det står skicka en chat mitt i skärmen. Om man kollar på skärmar och sånt så är det jäkligt... bra skick på bilen. Jag ser, det ser ut som stänkskydd där bak. Det är snyggt tycker jag på de här. Sen är det nya fronten. Nya, gamla fronten menar jag. Och det gör ju att en 245 blir miljarder gånger snyggare. Sen har den ju en korg här uppe. Jag vet inte vad, om det kallas korg. Men det är ju också jävligt snyggt tycker jag. Sen är det svårt att veta vad det är för stuk en människa går efter. Om de vill ha det lite så här brukbart eller... Ja, för det, som ni ser, däcken är ju ballong här liksom. Jag vet inte vad det är för fälgar, men det ser ut som ett par alpina kopior typ. Men de är ganska snygga tycker jag, men... ja, jag hade ju personligen som sagt sänkt bilen och sagt lägre profil och lite. Bara för att det är det jag gillar. Men ja, nej, så det är en snygg bil. Jag hade sänkt och kanske lägre profil, men jag hade behållit resten för att det är jävligt gudstuk typ på den tycker jag. Fräsch verkar det vara. Sänkt spacer och lägre profil. Sen bara är du på banan vet. Det var alla bilder jag tänkte ta för denna veckan. Ni får gärna skriva om ni vill se mer. Om jag ska göra något på ett annorlunda sätt eller om ni vill se lite mer unika bilar. Jag tycker jag har hållit mig ganska... Visst, det kanske inte är unika bilar, men det är annorlunda bilar. Det är inte liksom samma... Bam, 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 bam. Det är inte bara 740 som fasar. Men ja, skriv som sagt i kommentarerna vad ni tycker jag ska göra angående videon. Om jag ska göra en serie med unika bilar på 3 episoder typ. Eller om jag ska ta så många ni bara... orkar, och det är väl typ 150 bilar kommer det bli kanske. Och då är det 10 episoder vi pratar om. Så får ni ha det så bra. Vi ses väl någon dag i veckan här nu. Det är att det kommer 2 videos nästa vecka. Så det blir ju nu på söndag. Sen kanske blir en onsdag. Sen blir det en söndag till. Men på söndag efter, helgen efter nu, kommer det bli vanlig video. För jag ska till garaget och skruva med tjejens bil. Vi ska sätta på fjädrar och lite. Så det blir en vanlig video. Ha det så bra så länge. Aj, aj, aj.